inte går där så kan jag komma ner här med henne i alla fall. Så precis. Titta på. Nu kommer jag göra ett ställande här. Ja. Nu kommer jag att göra. Ja, en gång till. Kom. Ja, verkligen snyggt. Men hon har jättebra ställande också när hon gör det. Ja, men man ska... Det är lugnt, pojke. Ja, vad är det nu? Är det... Ja, det är det nog, va? Och sen hoppet. Stå.